Fröken! Ni tappar boken! Äntligen. Kom in. Kom, käraste. Hur häftigt hon andas. Som ni ser, allt är rubin. Hennes ögon är som bärnsten. Den röda, mjuka, sidande vanen. Kyss mig. Kyss mig. Hennes mun glöder. Vilka damer flyttar över till vårt bord? Nej tack, vi ska gå nu. Kom. Vad gör du? Skynda dig. Vi tar en droska. Hälsa och säg henne det. Hälsa och säg att jag kommer imorgon. Jag kommer imorgon. Ganska trevligt. Inte sant? Thank you.
Ta och låna mig 50 år på glasögon här. Jag ska lösa ut dem. Du har stål på, eller? Ja. Det kan jag inte. Nej, det var ett skämt, så. Nej, jag har faktiskt ett täcke här som jag inte har någon användning för. Jag tänkte att jag kanske kunde lika gärna placera det. Nej. Ja, nu visar jag den sen. Men verkligen har jag det här. De kan inte få 10 år för det någon steder. Tillsammans med glasögonen. 25 år. Nöddar jag inte. Men hatten? Hatten är väl inte värdelös. De kan inte skilt med mig deras hat. Kan jag väl? Skulle kunna bli av med byxorna om jag... Köp man Kristi Grönlandsleret så får du 10 kronor när du lämnar det.